Och ska vi se. Då ska jag lösa den här uppgiften utifrån den här tabellen och jag använder också enhetscirkeln. I boken så finns de här två reglerna och de här reglerna är jättebra och gör att man kan lösa den här uppgiften lite enklare. Men problemet är att de här inte finns i form med bladet som man får ha på nationella proven. och Det gör att man kommer att glömma bort de här reglerna. Man kan använda sig av andra regler och skriva om utifrån formelbladet men det här är inte supersmidigt och det är lätt att det blir fel. Det jag skulle rekommendera att göra då är att man tittar på enhetscirkeln. Och så sen så ritar man helt enkelt en vinkel här som är 20 grader. Och Så ser man att jag har ingen vinkel här som är 20 grader men däremot har jag vinklar som är 70 grader. Och 70 grader, det är ju den här vinkeln där. där Den där är 20 grader. Och den här då vinkeln. Den är ju då 90 grader minus 20 grader, alltså 70 grader. Så, så den där vinkeln där är 70 grader. Och Då kan jag få x och y-koordinaten för den här punkten. x-koordinaten är det samma som cosinusvärdet. Så det här är 0,342. Och Sinusvärdet det är 0,940. Och det, är så att det här avståndet därifrån till y-axeln är lika stort som det där till x-axeln. Så x-värdet här är det samma som y-värdet där och y-värdet som är höjden här är ju detsamma som den längden där. Så y-värdet är x-värdet här. Så här har jag 0,940 och så sen har jag 0,342. Så där. Så utifrån min lilla skiss då i enhetscirkeln så kommer jag fram till att sinus, sinus 20 grader är lika med 0,342, 0,342. Sådär.